Vår nästa gäst var en av Ingmar Bergmans favoritaktriser. Sedan mitten av 90-talet så har hon varit ett stadigt inslag på den svenska nationalscenen Dramaten. Mm. Och nu är hon alldeles högaktuell i den nya uppsättningen av Yukio Mishimas Marksinnan Desad i regi av Stefan Larsson. En föreställning som du medverkar i för andra gången, kan man säga. Ja. Välkommen hit. Tack så mycket. Nu tänker jag sänka rösten lite så man hör något av det jag säger. Ja, vad härligt. Och lämna ordet till dig. Ja. Berätta om för 20 år sedan. Ett kamikaze-uppdrag skulle jag säga. Enormt tacksam för att man fick möjligheten att prova på så. Jag var nyutkommen scenskoleelev och gjorde ett inhopp. Marie Rickardsson hade blivit gravid och jag skulle ta hennes plats. För vi skulle åka till New York på turné. Så det här var ett väldigt lyxigt inhopp måste jag säga. Man fick all hjälp man bara kan tänka sig. Så att allt hängde bara på mig. Läskigt. Ja, jätteläskigt. Men det var fantastiskt att börja arbeta med såna stora giganter som jag kallar dem. Kvinnor som var med där som var fantastiska. Och få som mentorer och lära sig av. Och jag var en ganska kalvig, spretig ung scenskoleelev. Så att det behövdes lite struktur och lite teknik där för att klara av det. Men det var väldigt, väldigt, väldigt spännande och jag är så otroligt tacksam för att det blev så. Och det gick ju alldeles lysande. Ja, jätte. Tack och lov. Mm. Men det var häftigt ändå. Du säger kamikaze-uppdrag och det är liksom en tuff start som slutar bra. Vad betyder det här för dig? Nu liksom sitter du här med oss, det 20 år senare och du ska göra det igen. Ja. Vad betyder det? Ja, det betyder väl allt i början på en ung människas utveckling. Att få så mycket hjälp och hårda ribbor att försöka komma över och där man inte tror att man själv ska klara saker men andra vet att man ska det. Och just all den teknik som de, både kvinnorna och Ingmar, kunde hjälpa en med och kräva av en var ju fantastiskt att få ta del av. Också ett lite äldre sätt att arbeta med teater på. Och det är jag jättetacksam för att man fick vara med om. Men vad är det för teknik du Ja, det handlar mycket om det som ligger till grunden för att man ska kunna stå på scenen. Allt ifrån röstteknik och fysisk teknik. Att bli medveten om hur man rör sig, kroppsspråk och tonlägen. Och inte minst samarbetet på scenen. Vad som händer mellan människor på scenen. Så. Får jag låna den kunskapen i 30 sekunder? Bara absolut. Mitt intervju. Tilde behöver hjälp med sin röst. Hur ska man göra när man har det lite körigt så här? Ja. Jo, men man ska definitivt ljuda. Alltså man ska försöka låta, om du tänker hur en operasångare jobbar väldigt långt bak så här i rösten. Ja. Och så försöker man göra små tunna ljud. Att man bara försöker få slämbanden att sluta. Till exempel. Eller försöka bara försöka att jag ska göra det innan jag pratar. Ja, precis. Inte under tiden. Det blir jobbigt. Ja, jag förstår. Och sen att sen inte snacka så mycket. Nej. Utan att mera jobba med sångljudet. Mm. Mjuk, kanske kan sjunga när jag kommer hem och ska prata varmt med min familj. Det är jättebra. Men nu blev det ju super. Ja. Ja. Nu försökte jag låta lite mer som att jag sjöng. Och att inte gå på det här vanliga tonläget man har. Utan att jobba med en lite mer konstlad ton där bak för att jobba upp hela. Gud vad roligt nu när Peter bad dig att du skulle lära mig tekniken. Så var det som att hela ditt kroppsspråk bara så här, det började lysa i blicken på dig. Det åker på. Bra, jag vet att du jobbar med retorik och konsten att framföra också. Så tack för tipsen då. Vi funderar över det under resten av nyhetsmorgon. Gå tillbaka till dig och till den här uppsättningen nu, 20 år senare. Jämför då och nu då? Mm. Oj, helt annan uppsättning. Stefan gör den vass och modern. Och få fram, lägger texten verkligen så att den ligger över oss allihopa. Den är en fantastisk text så att det blir inte tråkigt. Han lägger texten så den ligger över oss allihopa? Ja, istället för att man rör sig naturalistiskt och vevar omkring så är man väldigt stilla och låter texten vara det som är det mest berättande. Och det gör ju också att kropparna berättar på ett mycket mer subtilt sätt om man är stilla i rummet. Och det blir väldigt spännande. Det blir väldigt laddat. Härligt. Mm.
Och det är så annorlunda. Det är ju något helt, det är som det är en annan pjäs, även om man känner igen texten. Mm. Men att vara med i en föreställning två gånger, det säger ju bara någonting om ens egen ålder mera, än att det blir någonting samma pjäs. Mm. Det är just häftigt. Det här fysiska som du pratar om, och uttrycken och sådär. Ja. Det är någonting som man läser, eller har läst väldigt många gånger just i recensioner av dig. Ja. Att det är så uttrycks, att du är så... Du fångar publiken med just det fysiska och dina uttryck. Och... Ja. Ja. Nej, men det jag är väldigt intresserad av. Jag kanske ser mera dans ibland än teater, för jag tycker att vi har så mycket att hämta av de olika konstformerna, och att mixa dem, att se kanske mera konst och dans och opera för att få ta del av andra bitar av konsten och kunna överraska eller så. Det är när man har jobbat länge så tycker man ju att man upprepar sig hela tiden. Mm. Och då gäller det ju hela tiden att hitta nya saker och försöka förnya både för sin egen skull och att man ska tycka att jobbet fortfarande är roligt. Och för andras skull, att de inte ska tycka att det är väldigt tråkigt att se en igen. Det tror jag inte är någon större risk. Kan du inte bara berätta för alla vad den här pjäsen handlar om? Mm. Man kan väl säga så här att Mishima, han var ju en otroligt fascinerande person. Det var synd att han togs av dagar så tidigt. Han växte upp med en sjuklig släkting. Jag vet inte om det var hans mamma eller hans pappa eller sådär. Men han var instängd i ett rum under väldigt stora delar av sitt liv. Och var en vek liten kille. Och han längtade efter att få ut sin kraft. Han hade en enorm kraft inombords. Så han började med att skriva, och efter ett tag upptäckte han också, han gifte sig och fick barn och upptäckte att han var homosexuell. Och det var inte tillåtet då i Japan. Och då började han utforska vad det var, och också att utforska vad är en människa. Han försökte göra sig själv till den perfekta mannen, till den perfekta människan. Säkert också i någon slags, som jag tolkar i alla fall, självförakt i att inte kunna tygla sina egna lustar. Istället för att bejaka då någonting som är naturligt så försökte han stävja det. Och säkert straffa sig själv i att bli extremist och också utverka sin kropp till fulländning. Det finns bilder på honom där han står med ett svärd och den här band och är otroligt vältränad. Och sen använder han sig då av Marquis de Sade för att berätta om vad är det att vara extrem? Vad är det att vara? När går gränsen till att man är brottslig? Och när är det bara att man följer det man känner och tänker? Det är en väldigt, väldigt komplex och spännande historia. Ja, och det handlar om destruktivitet också. Människans oändliga påfund både i kreativitet och i destruktivitet. Och Marquis de Sade är väl ett fantastiskt exempel på det. Mm. Premiär på Alla hjärtans dag, ja, men, den 14 februari. Bara sån sak. Tack för att du kom hit och tack för hjälpen med Tilde. Ja. Hoppas det är tack så jättemycket. Ja. Spark i baken tack. Inför premiären. Det ska bli spännande att se den. Ja, vad roligt. Verkligen. Tack.